Om du har druckit alkohol får du inte köra bil. Du ska vänta tills all alkohol är borta ur kroppen. Det tar lång tid att bli helt nykter och pigg. Du får inte köra bil om du har använt droger. Vissa mediciner gör att du blir trött och reagerar långsamt. Då får du inte heller köra bil. Kör nykter.